Hej allihopa! Nu finns den första analysen om Cybase ute. Anton, vad kan vi säga om Cybase? No, Cybase är ett svenskt medicinteknikbolag som har som primära produkter deras Nevisens instrument som används för detektion av hudcancer. På vilka marknader finns Cybase? No, den har fått regulatoriskt godkännande både i EU under MDR och i USA under FDA och mm. även sen i Australien. Just nu så är största delen försäljningen kommer från Tyskland och så har de även påbörjat försäljningen i USA. Hur ser produkten ut och hur är affärsmodellen för den? Ja, det här Nevisens instrument består då av själva enheten, var man har skärmen, mm. sen har den en, en prob, var det finns en elektrod på ändan, och den här elektroden då trycks mot huden, var då den använder en EIS-metod för att mäta impedensen i huden, och då därmed avgöra att om, om det finns något att vara orolig för eller inte. Mm. Och som jag har förstått det så är den här uppskattade av både läkare och patienter? Ja, ja, den har varit väldigt uppskattad och det finns rikligt med forskning som visar att det här fungerar. Att, mm. um, vanliga metoden nu är i princip att uh, läkaren visuellt examinerar uh, huden mm. um, och därmed försöker avgöra att måste man göra ett ingrepp eller inte. Mm. Äh, men den här då hjälper doktorn att göra ett, ett mer korrekt beslut. Äh, och du nämnde lite affärsmodellen. Det fungerar ju så att själva enheten äh, köps in för en mm. engångssumma som är någonstans mellan 5 000 och 7 000 äh, euro. Äh, därefter så säljs de här elektroderna äh, skilt, och de måste bytas mellan varje patient. Äh, och härmed då så skapar vi en återkommande intäktsström. Spännande. In och läs på indres.se.